Alltså, det är helt omänskligt varmt idag. Det är nog säkert 35 grader här inne. Ja, nej, inte riktigt. Men ja, det är alldeles för varmt. Det är 27,5 på lagret. Ja. Och det är ju inte ens en tillstymmelse till varmt. Nej, och här har jag suttit. Du har suttit i typ 4 timmar nu och spelat Skyward Sword. Ja. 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 Och jag har tittat också, men alltså, det här är en titel som jag har varit superintresserad av. Jag gillar den här jättemycket. Mm. Mm. Men jag ville ge den här till Thomas, att Thomas spelar den här, för Thomas har ju spelat den förut. Mm. Och därför känner jag att då är det inte mer än rätt att Thomas får spela den här. Nej. Så, ja, det är jag med. Så kanske du tycker, men jag tror det blir enklare för mig att göra en bedömning utav spelet i och med att jag... Du har sett det förr. Jag vet att hur det är. Ja. Vi kan ju säga så här, det var skitfullt till Wii. Om man ska vara rent krass så här nu när vi har tittat tillbaka på en hel del här nu så ja. Är det, och mitt minne har ju faktiskt inte svikit mig här. Så var det skitfullt till Wii? Ja, figurerna i sig var ju ganska detaljerade även då. Zelda och Link och sådär. Det är inte stor skillnad om att man gör en comparison sådär, så är det inte. Nej. Det är inte så stor skillnad. Men miljöerna i sig i Wii... Det gick ju, det var ju som en gröt. Ja, ja, och här är vi alltså 5 gånger så hög upplösning. Ja. Switchen. Vi har 60 fps. Mm. Det är ju fortfarande lågupplöst på det sättet att det är ett lågt polygonantal. Alltså legobitarna som bygger upp världen, mm. sidorna i 3D-figurerna, det är ganska få. Ja, ja, precis. Det är väldigt få av de grejerna som hjälper på en HD-uppgradering. Precis. Alltså på resolutionen är ju fortfarande, som ni kommer se här, vi har ju sett massvis med sådana exempel som vi går igenom, ja. Är ju inte, det blir ju liksom inte bra. Det är bara att det är skarpare linjer och det är ju crisp. Ja, det blir inte jagged. Nej. Men det ska sägas här, nu har ju vi pratat här om att det var fult, mm. och det är fortfarande sina brister, men... Det är ju helt makalöst magiskt. Det är bra gameplay. Nu testade jag ju båda. Först spelade jag ju kanske 1,5 timme, kanske 2. Med en vanlig kontroll, ja. Pro-controller. Och jag kunde inte riktigt vänja mig vid det. För det är lite bökigt att ändra kameran. För att man slår på samma... Alltså på högerstickan slår du. Du gör liksom alla dina moves med uppåt, neråt, vänster, höger, snett upp. Precis. Sådär. Och då måste du hålla inne L-knappen för att du ska kunna kontrollera byta vinkel. Kamera. Ja. Ja. Och det gör ju att även om man inte vill göra det så trycker du alltid på droppsvärdet. Mm. För att det är en ren vanesak. Jag testade det här. Jag har ju spelat med en sån sen Nintendo 64. Alltså i 20 år har man ju vant sig att ändra vinkel med höger tumme. Liksom. Precis. Man går med vänster tumme och man tittar med höger tumme. Ja. Och här är det så här. Du går med vänster tumme och så ska du peta höger tumme för att titta någonstans. Då drar du ut svärdet. Ja. Så. Eller ja. Men okay. Vill du titta, som sagt, tryck in vänsterknappen, ja. Då kan du titta. Ja. Och det här blev ett problem. Jag testade lite snabbt för att känna på. Thomas sa, här, testa, vad tycker du? Och det funkar till en stor del helt fantastiskt. Mm. För du vänjer dig. Men när det blir en strid. Ja. Du har en fjäril där som vill äta upp dig. En fjäril här som vill äta upp dig. Mm. Och så har du en klippkant som du måste gå runt och vrida på kameran. Ja. Nej, det funkar inte. Så jag bytte. Det funkar inte för mig, jag säger inte att, men det är svårt att lära en gammal hund sitta. Ja. Ja. Så att jag bytte helt enkelt till motion controller och det funkade ju väldigt mycket bättre. Kände du att då var det helt plötsligt ett annat spel? Ja, sen hade jag ett bekymmer när jag skulle gå över rep. Jag fick hela tiden byta till pro-controllern för att av någon outgrundlig anledning jag försökte resetta den gyron som är den kontrollen som vi har på Joy-Con och där, men det fungerade inte, så han ville bara luta åt den hållet. Så varenda gång det var ett rep så fick jag byta till Pro-controllern och gå över och sen byta tillbaka igen. Mm. Extremt liten chans att det är någonting som är ett bugg i det här. SBS, Thomas. SBS. Mm, skit bakom styre. Det är så, va? Vi men, kan ingenting, du och jag. Ja, eller... Motion controls, hur var de? Jo, ja, men de är ju precis som vanligt. De är ju inte
100% ja, det är de definitivt inte. Men hur funkar det då? Slår du med den ena? Mm, du har ju sköld på ena då, på vänstern. Och så har du svärd på den andra. Mm. Så att du blockar med genom flick. Just det. Båda då. Med just motion controller så då är det ju 8 olika directional. Mm. Så att det är ju liksom upp, ner, vänster, höger och alla sidor på dem. Kände du att det var superrealistiskt, att du fick en känsla av att det så här är det att slåss? Heller, så att det tycker jag inte. Utan det var mest att det som är problemet där, det är att många gånger så man kanske gör en stöt också. Ja. Det är vissa av de här movesetsen som inte fungerar väldigt bra med. Just det. Men i många fall så fungerar det bättre än inte. Mm. Det är bara det att ibland så är man frustrerad. Jag gjorde en stöt och så gör han ingen stöt, utan han bara slår ovanifrån eller underifrån eller vad han vill göra. Mm. Och det var ju det som på kontroll skulle jag ju tänka mig att det gör ju sig bättre där. Mm. På den biten. Men annars, det är just det att du får kameran ledig när du kör motion controller. Så du kan både slå och kontrollera kameran, ja, samtidigt. Ja. Så att det är bara så väldigt mycket bättre. Det är lite, skulle man kunna förenklat säga, att det är som att ha två styrspakar till, logiskt sett. Och sen är det den här targeting-grejen som du har. Det här minns inte jag om det var så på Wii, men jag får en känsla av att den är väldigt, väldigt kort. Så att när du kommer in i the vicinity utav the monster. Ja, så är det först när du kommer väldigt, väldigt nära som den faktiskt reagerar. Det är alltså med L2 så låser man på fiender och objekt. Just när det var fiender så upplevde jag att den barriären däremellan var väldigt, väldigt kort. Mm. Så att du var tvungen att komma fram en bit innan du kan vara jag som... Du måste komma in i synfältet för det. Jag upplevde det som, men det är mycket möjligt att det inte är så. Spelet i sig, gameplay, funkar jättebra. Visst var det jättehärligt? Alltså, ja, det är ju en trevlig en skön återtitt. Mm. Och efter att ha spelat nu i, ja, det är ju 4,5 timmar enkelt. Jag har ju spelat hela morgonen och fram tills nu, vad är klockan? Liksom. Den är nog typ 2-3. Ja. Så att jag klarade hela inledningen, vilken är lite sörlig, får jag lov att säga. Man ska hitta sin loftwing. Ja, och... det är ju ganska trevligt sådär. Det är bara att ta en stund innan man kommer in i den här idén. Och sen så när man hittat den så är det lite till. Och sen då efter ett tag så öppnas The Skyloft upp då. Mm. Alltså själva banan där, hemmet där. Ja. Och då efter det så kan du gå ta det till din första dungeon. Eller din första bana rättare sagt. Och då kommer du till Farron Woods eller Farron... Woods tror jag det var. Och där innehåller ju i stort sett, det är nästan 3 delar utav ett stort ställe. Mm. Först är det Farron Woods, sen är det Deep Woods och sen är det då en dungeon. Yeah. I där. Det är då det börjar leva lite grann när du kommer dit. Ja, för då får man ju olika grejer. Jag fick ju mina första items och sen en dungeon är ju en klassisk dungeon. Det som skiljer den här dungeonen åt från många andra Zelda-spel som jag upplever det är ju att det finns heart pieces här i själva, inte just dungeonen kanske, men dungeonen. Ja, alla de här delarna, så fort du kommer ner till en sån bana så känns det som en bana, inte just en värld. Ja. Och det är det som är lite förvirrande, kan jag tycka, att va, är det banan jag är på eller går jag vidare till ett annat ställe där det är nya möjligheter med olika grejer. Mm. Det är det enda som är... så det var ingen heartpiece i själva dungeonen. Utan det kändes bara som att det var liksom en hel lång bana tills du kom till dungeonen. Mm. Och sen, och det är lite så jag upplevt Skyward Sword alltid. Att det är en bana. Det är inte helt såklart. Det är inte en öppen värld. Nej. Vi kan ju säga här att Skyward Sword är den första delen i Zelda-berättelsen, om man tittar på timelinen. Mm. Det liksom utspelar sig före Hyrule, och det utspelar sig före prinsessa och friendzoned kille. Ja, precis. Det är uppenbart att väldigt tidigt att det är någonting speciellt med Link och Zelda, såklart. I det här spelet så bor man liksom på små flytande plattformar för att
har jag missförstått det nu? Har jag fattat rätt? Att hela världen föds, plopp, så har vi en flytande liten... Om man ska gå in på storyn så är det ju att det hamnar, det blir liksom en eldfisher, alltså det blir vulkan, allting, det kommer en massa monster från ur jorden och så dödar de helt besinningslöst allting och så kommer det en goddess, vem det nu är det. Ja. Och hon räddar då en del av befolkningen till en och gör det här då skyloftet och där får de bo och det är ovanför jorden liksom. Ja. Och det är det mytomspunnet The Surface då. Det är ju där nere. Och det är ju dit man tar sig sen. Med sin fågel och sådär. Sen testar vi ju även... Ja, vi ska ju säga det att fordonen man har här, det är ju såna här. Mm. Det här är ju en jättehärlig liten skapelse i spelen. Mm. The Loftwings. Mm. Och det här är ju Zeldas Loftwing som vi ser här i Amiibo-format. Mm. Vad heter hennes? Det vet jag inte. Nej. Jag minns om Crimson någonting. Crimson Loftwing. Ja, det är någon den röd. Som var röd. Ja. Ja. Väldigt speciell. De har en väldigt speciell koppling, de här två. Link och Hans Loftwing. Ja, alla har sin egna Guardian-fågel. Ja. Och den här är lite speciell. Vi har pratat om det här förut. Och det här då, alltså, med den här Loftwingen så får du en fast travel-funktion i spelet. Mm. Jag trodde ju att det här skulle ha stor inverkan, i varje fall mycket tid. Eller? Så game-breaking har det inte. Nej, det har ju inte det. Men jag tror att det kan vara väldigt, väldigt bra sen när man kommer till till en plats i spelet där man ska gå och hämta grejer. Mm. Så det är rätt skönt att bara kunna... När man ska grinda lite, typ. Ja, när man ska ha allting. Mm. Så då är den väldigt smidig. Ja, då har den och så bara på med Amiibon upp igen. Ja, aj, jag glömde någonting. Då kan du gå ner direkt och då kommer du till exakt den punkten du var på. Ja, så det som är fast travel. Du känner, nu vill jag upp här, plopp, istället för att ta sig runt hela. Och så här, du blippar den där, du kommer direkt upp, ja. Mm. Och sen direkt ner. Så att det är ju en smidig funktion. Ja. Men i och med att spelet är uppbyggt på banor så är det ju inte så där att... Det har inte jättestor betydelse i den utsträckningen. Till en början, de här fyra timmarna som jag spelar, eller fyra och en halv. Du kände inte att du var tvungen nej, av den? Nej, alltså, nej, jag hade ju ingen nytta av den, rättare sagt. Mm. Jag hade ingen nytta av den. För att jag ska kunna komma vidare i spelet så har ju den ingenting med det att göra. Nej, det är kanske en trevlig addition. Vi har ju varit lite oroade att det här ska vara som en game-breaking mechanic. Mm. Att utan den här så får du gå runt och spendera då timtal på att gå i spelet, men så verkar inte vara fallet. Nej. Men det är ju väldigt trevlig Amiibo. Vi kommer göra en separat film om den här nu som också kommer upp nu. Mm. Då vi kommer titta på den och prata lite om den och rent vad det är för Amiibo och hur fin den är. Mm. Vi kan också säga att vi testade lite andra Amiibos här. Vi har några stycken. Ja. Vi testade en Ganondorf och en Link. Ja, den är Comic Book Link här. Hände ingenting. Nej. Så att vi vet inte om det finns fler Amiibos som man kan testa, men det känns tveksamt. Det känns inte så. Nej. Gameplaymässigt säger du, det här är bra. Ja, självklart är ju Zelda. Det är en gammal titel på grund av, alltså, jag spelade det på Wii. Mm. Och med motion controller så funkar det bra. Mm. Det finns ju grejer där som jag hade önskat var väldigt mycket mer, alltså, exakta. Mm. Och det har de ju försökt råda bot då med kontrollen. Och det är lite hugget som stucket där, vad man tycker är bäst. Just det. Mycket härligt spel. Ja. Jag blev lite kär. Jag blir ofta kär i spel, men det här kändes ju, det är Zelda igen. Mm. Ja, alltså jag menar, när jag spelar, det finns ju en anledning att jag har med den här på min lista. Ja. Ja. Så att jag menar, det, hur många Zelda-spel finns det egentligen? Jag vet inte, det är långt över 20 i varje fall. Och, eller långt över kanske inte, men ja, det är över 20. 136 stycken. Mm. Men så det är ju ett väldigt bra spel. Nu när jag spelar igenom första dungeonen så är det ju det bra dungeons. Mm. Och jag tror att det är någonting som de har gjort väldigt, väldigt bra. Ja. Det är det som känns som den bästa delen av det. Och givetvis musiken. Åh,
Det... Ja. Du fick inte hört den, för jag trodde bara den låten var i slutet. Men den är... Ja. Jag tror att första Skyward Sword har någonstans 270 stycken olika småstycken och låtar. Det är väldigt mycket. Ja, jag tror det där. För jag kollade en lista idag. Tittade på, jag ville se hur mycket musik som finns. Och jag har för mig att det stannar på en bit över 250. Och det här förmodar jag är väl inte... Tror du att det är remasters på musiken? Eller samma? Nej, jag tror att det är ungefär samma. Jag kommer ju så väl ihåg det nämligen på just Skyward Sword, att det var ju någonting som jag bara, oj, det här är ju superbra. Det är så bra. Ja. Vi har ju haft en diskussion här om spelmusik och filmmusik i kommentarerna på en annan video. Och folk har ju, ni där ute har ju gått bananas och verkar ha jättemånga kärlekar till just film och spelmusik. Och det här är, du kan slå igång spelet, bara lyssna på musiken, för det är så väl gjort liksom. Ja, det är så fina melodier. Koji Kondo. Jag är väldigt förtjust i melodier, just melodios musik, och det är väldigt, väldigt mycket melodier. Det är nog en ganska snäll titel, tror jag. Ja, det är en väldigt bra öppning. Ja, det här kan nog vara, nu när man har chansen, när det har kommit till Switchen, det här kanske kan bli, förutom Breath of the Wild, som är ett gigantiskt spel, stort på alla tänkbara sätt, så skulle det här nog kunna vara en snäll titel att börja upptäcka Zelda med. Ja, The Legend of Zelda. Jag har ju inte spelat allt för många, men den här blev jag liksom lite kär i, för jag missar ju på de gamla maskinerna. Men den är så mysig, och du hör samma ljudeffekter som hör i de andra spelen när du hittar någonting, och det är bara igenkännande. Ja, ja, det är alltid det som man känner med spelar Zelda. Ja, och det måste sägas att vi var väl inte speciellt laddade på den här. Vi har inte kollat på så många trailers medvetet. Ja, nej, jag har inte kollat på, nej. Jag har sett någon, men så det kom upp så här, ny trailer. Nej, jag ska inte kolla på den. Nej. För att inte förstöra liksom. Vi har inte läst vad folk tycker om det och så. Nej. Vi har bara liksom, Thomas har spelat, jag har tittat på. Ja. Men det är förbaskat fint. Ja, det är det. Det har sina brister, men det är 10 år gammalt, men de har gjort det bra. Ja, det är precis så jag känner också inför, även för när jag klarade Skyward Sword första gången, så är det precis samma som jag känner nu. Och du har sagt att du vill fortsätta köra den här. Ja. Vilket det i sig, att du, ja men faktiskt, sätter dig på en Switch nu, som har ett sånt batteri av bra grafikkort och PS5 och sådär. Ja, så att jag ska hem nu. Ta med ett glas rosé och spela Zelda. Ja, ja, det är mysigt. Mysig upplevelse. Jag får se om jag överlever hettan dock. Vi kommer ju också dra lite vinnare här i den här tävlingen som vi har haft. Så att här kommer en lista med vinnarna. Vi kommer att lista dem på skärmen just nu. Ja. Och det här är alltså, det har varit helt galet. Ja. Vi har fått omöjligt att hinna med faktiskt. Vi började svara på när vi kom upp till ungefär 400-500 kommentarer. Men det går inte att göra det ett heltidsjobb och sitta och svara på kommentarer. För vi har försökt lägga lite värdering i vad tycker vi om spelen och upplevelserna i listan. Där vill ju vi kommunicera mer. Men förlåt för att vi inte har kommunicerat med alla nu på slutet. Ja. Vi ska försöka bättra oss. Ja. Men super, super, super härliga minnen. Ja. Och man märker ju att det här är en serie som folk verkligen har tagit till hjärtat. Mm. Och vi är stolta över att ni har liksom gett oss såna här kommentarer. Det var jätteroligt. Ja, superskoj. Jag har ett par goda. Ja. Mm. Och jag är lite ledsen att de här 2 veckorna tar slut. Ja. Det var jätteroligt. Ja. Och ni kommer nu, de här vinnarna, 10 stycken. Det är superfina prispaket. Mm. Och vi säger ju grattis speciellt till första prisvinnaren. Ja. Som vinner en Switch och Skyward Sword. Och andra och tredje prisvinnaren. Ja. Som vinner Skyward Sword. Det är, har det så kul med spelen. Mm. Jajamän. Ja. Jag känner mig rätt nöjd. Det kanske var allt. Jag känner mig helt tom efter att ha pratat Zelda så här länge. Ja. Så att nu kan jag bara vila upp mig inför Metroid Prime. Ja. Det kommer mer. Ja, håll ögonen öppna. Vi kommer köra
Vi vet redan vad vi ska göra där. Så att, ja. Vi kan bara säga så att det kommer hända massa roligt. Och som vanligt så i våra vanliga videos ser vi bort spelen och produkterna vi testar. Så följ oss om ni inte redan har gjort det. Och till er som har följt oss, världens största tack. Ja. Kanon. Tills vi ses nästa gång. Ha det bra nu. Ha det bra. Ha det. Hej.